나 이거 핏! 야블라 티메이트 나 rappellerar bara ner här. Måste göra det. Det där var jävligt lucky egentligen. Det tror jag inte på. Oho. Den är trappar. Ta han då. Tog han. Jag liker den här moral och supporten jag får av dig. Det funkar fan bra. Jag ska in här. Se då. Ska ju vänta. Vad i helvete? Gå och försöka han blinda. Går du fan han där? Han är i hjörnen när du går in. Går du än? Nej, han är injured eller inne. Hoppa får någon på den jävla rösten. Nej. Det var det. Nice. Åh, det har sett bagget to rett inn til høyre. En ut på vinduet, en er close ut til høyre. Han er low as fuck. Han der. Han der er low as fuck. NICE! He's going to sneak. Come on, I can get him. Hold on. All right. Nice. Nice, there's another one. Nice, good job, man. That is a garage door. Garage door. That's it. Here. Huh? Nice! Nice, good job! Push it, push it. Ja, den ska vara fan. Oh! Vad gjorde det här? Okej, fuck this. Ja, de har kommit igen här.
Först. Tror han känt den. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. You will be detected if you remain in this area. You have entered an enemy-controlled area. Leave now. Op 4, last operator standing. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. He's where I'm standing. Your location has been compromised. One top. Four eliminated. Mission successful. Oh. Där var. Jag skönt, jag hörte någon. Dörr där är någon. Okay, we're good. Let's go. Du har fett, det är easy! Jag tog den. Easy. There were no more bullies to hurt Mr. Bear. That was a shit compass. Nice, Nico. Go go. Ingen scout, nej jävla det. Jag skanna. Jag ska skanna kanske vara. Där var han. Fan, men håll överallt där. En till där i trappan. Så då. Hvis du klarar att... Hvis du klarar att... Kurs. Jag ska prova att skanna. Så där! Jag tog han. Timmer. Fixa då. Vad var det? Jävla speed fette. Då prövar vi helt jag går runt. Nej. Jag liker inte där. Jag blir där blir jag vinna. Håll här Nico. Håll där choke på ett här. Okej. Jag går du. Får håll du den så håller jag den här angen. Visst där kommer det då. Okej, okay, vi går in. Monstern där. Kom här, ska få mosa någon då!
Då tar vi den, kom av, vi tar den! Mosen har gått! Det här var nästan 9-0 pass. Det här var att droppa rätt i Övermax. Jag bara kör den över. Jag shankar den. Kom här, motherfucker! Watch out, watch out, watch out, watch out, watch out! Du kan slå hästen, den har ju ingen liv igen. Kom on, Lars, ta han. Sjönk! Jag slår dig han! Ja! Slå dig han! Cool, man rapen här han. Och så blockade han, han slog mig istället på den jävla kuken. Jag trodde han skulle blocka, men nej! Slå där. Det är så jävla oförutsägbart. Någon gång. Någon gång så går det bara inte an att du slipper döden i det spelet. Ta för att han blir offshort! Det är väl sykt! Ikke spring dit, Lars! Flytt dere! Kom hit, pass med meg i stedet for! Kom her! Kom her! Drepp han! Ska jag få visa dig vad som är svårt här nu? Kom här! Jo, kom här! Åh nej, halv bra! Get fucked! Vad är det där? Är det bombe? Visst du ser en helt svart Jihad jävel med... Nej, det är så sagt. Jag får låna den här. Rätt till höger, rätt till höger! Kom! Ja, okej, okay, det är flera. Japp. Yep. En går. Okej. Okay. Tog den. Oh! Oh, damn!